den här videon har jag gjort och den börjar nu. Varsågod. Det är ju en film. Ja. Vi måste ju. Det är film. Klockan är 9 och någonting man ser. Ja, mamma kanske får se den. Vi tog den. Jag är den. Ska jag ta en bild? Ja. Linus ser lite upprymd ut. Har du ett problem? Samma som är lite lång. Jag ska hålla kameran vid mitt huvud. Ska jag visa hur lång jag är? Så här lång är jag. Jag kan se ner på Louisa. Jag ser mig. Oj, jag ser upp till dig. Jag sitter där och leker. Jag har det i tungan. Ska du? Ja.